Det är dags för en ny Railers Play special och den här gången handlar det om hur Sveriges energisystem skyddas, hur mycket det ska tåla och vem som egentligen ska betala för den ökade säkerheten. Möt ansvariga från Försvaret, Svenska kraftnät, Energimyndigheten och representanter från näringslivet. Hörrni, det är den 17 januari, klockan är 7 på morgonen, det är bäckmörkt ute, men det är inte bara för det är vinter. Stora delar av Sverige har varit utan el hela natten, mobilnäten ligger nere, betalsystemen funkar inte, tågen står stilla, liksom massor av industriföretag. Först kommer kaoset, sen kommer frågan, är det här en olycka eller är det en attack? Allt fler tecken pekar mot en stor cyberattack och misstankarna riktas mot Ryssland och en attack mot vår energiinfrastruktur då. Och idag har Railers Play, som jag jobbar med, samlat nyckelpersoner från försvaret, beredskapsmyndigheter, energibranschen och näringslivet för att ställa några nödvändiga frågor kring det här. Hur väl vi klarar oss, hur klarar sig vårt energisystem när det inte längre går att ta för givet? Och kanske den viktigaste frågan av alla, vad är priset för energitrygghet? Jag tänkte det här scenariot ni hörde, jag börjar med er här. En massiv cyberattack mot vårt energisystem. Stora delar av samhället står still. Då tänker jag så här, jag börjar med dig Carl-Johan. Hur arbetar ni och samarbetar ni i ett sånt här läge? I det här läget så är vi har ju chefen OPL, Eva Skog Hasslum, vår amiral, leder ju vår operationsledning. När det blir den här liksom här och nu-delarna, så där har vi en lägescentral där vi följer upp lägesbilden i Sverige dygnet runt, året om. Och har nära samverkan med de här viktiga myndigheterna som är representerade här och andra, alltså MCF, Energimyndigheterna, alla myndigheter, för att få liksom det första som händer är att få lägesbild. Ja, och då ringer du bland annat de här två då? Ja, det gör vi. Och vi har, i den här lägescentralen så har vi oftast myndigheter representerade också. Och nästa steg blir ju det här, det snabba steget är så här, har vi det vi behöver om det här skulle eskalera vidare? För det här är ju fortfarande en krissituation där det inte är vi, utan det här blir ju en polisiär säkerhets andra delar. Ja. Så då går vi till nästa steg. Vad är det för omfattsplaneringar som behöver göras på en gång här? Mm. Caroline, vad svarar du då om någon från försvaret ringer och läget är så här? Ja, men förhoppningsvis så har ju vi också gått igång snabbt med vårt arbete i det här, att vi har en krisstab förmodligen om vi ser att det är den här omfattningen. Och där, du nämnde ju redan lägesbild, men det är ju vår centrala uppgift också att så snabbt som möjligt skanna av vad är det som händer, ha kontakt med de aktörer som är viktiga för systemet, både de vid det bordet och de vid det här bordet. Och där tänker jag att det är ju det allra första, försöka få grepp om situationen och vad är vårt första steg. Mm. Peter, finns det reservsystem som kan kicka igång vid en sån här situation? Alltså hela elsystemet på stamnätsnivå är ju byggt för att alltid klara ett fel. Går någonting sönder så ska det ändå funka. Men i det här fallet så har ju någonting ytterligare hänt. Så att det är två fel, det är svart. Och det som kommer hända här, det är ju att kontrollrummet, de är ju redan igång från det att det blir svart. Och jobbar med sin planering som handlar om att starta Sverige. Och det här är sånt som övas återkommande. Sen är det ju olika svårt beroende på vad det är som har hänt. Är det ett cyberattack så kan ju systemen vara utslagna. Och då finns det ju reservsystem i olika grad som vi inte ska prata om här. Men det här är ett typexempel på sånt som kan öva. Sen är det svåra vad som händer sen. Alltså, hur länge håller det här på? Hur snabbt går det att återställa? Är det så att vi behöver starta ödriftsförmåga i storstäderna, Stockholm, Göteborg, Malmö och andra ställen där vi skapar en ö där el produceras lokalt och sen kan förbrukas på de viktigaste punkterna. Och sen så är det lägesbilderna för att ha koll på. Behövs det någon omfördelning i Sverige av olika resurser? Och där är Energimyndigheten samlande för sektorn energi. Jag tänker när man pratar om Säpo och sådär så får man ju ibland intryck av att det händer saker som vi inte vet om, vi vanliga dödliga människor. Och då tänker jag så här, Carl-Johan, alltså, det måste väl vara så i det här också, att det händer grejer som vi aldrig får veta om. Ja, men det är ju den lägesbilden vi har, även den klassificerade informationen, den hemliga, där vi samarbetar på sekund och minutbasis på Polismyndigheten och andra sådana myndigheter. Det var en sak jag glömde också som jag kom på, så jag har sagt. Det vi gör direkt också, förutom att vi planerar omfattsplanering, det är att vi rapporterar lägesbilden till NATOs operativa högkvarter. Ja. För det är rätt viktigt, och det hade vi inte gjort för 2 år sedan, men det är jätteviktigt. För det här, man behöver ju, som allierad, alliansen behöver få koll på, är det här ett enskilt
land som utsätts för det här eller är det ett mönster? Och så den är också väldigt viktig. Ja, intressant. Åsa Pettersson, du representerar ju 500 energiföretag ungefär. Vad gör du i det här läget? Men det är ju lägesbild och att utbyta den informationen. Och vi har ju liksom inom branschen någonting som vi kallar för elsamverkan, där vi har möjlighet att på regional nivå väldigt snabbt skaffa oss den här lägesbilden. Så då går vi direkt in i de liksom stabsfunktionerna och alla vet vad de ska göra. Och det som jag ändå kommer ihåg att vi har ju en väldigt god liksom, grundläggande beredskap i det svenska energi- och elsystemet. Framförallt på elsystemssidan ska vi säga. Där vi ju är utsatta liksom för olika typer av vädersituationer, extremväder. Vi hade stormen Johannes här i vintras där vi verkligen kunde stresstesta hela det här systemet. Och vi vet att det fungerar, så alla vet vad de ska göra. Vi är bra då på att hjälpa varandra och byta reservdelar. Och... Det låter som att det funkar ganska bra. Ja, men det är det jag ska säga, för det var verkligen vår slutsats efter stormarna nu i vinter. Ja. Att det fungerar väldigt, väldigt bra. Vi har god samverkan med Svenska kraftnät och liksom Energimyndigheten och just delar det här. Ja. Men nu skulle det här hända på flera ställen samtidigt i systemet, då räcker liksom inte den kapacitet och de resurser som vi har beredskap för idag. Så att liksom, vi pratar om en helt annan situation där du får liksom, en åverkan, och nu pratar vi cyber och kanske även sabotage och andra påverkan på systemet på flera platser. Där behöver vi fortfarande jobba med beredskapen, men den grundläggande beredskapen är god. Jakob och Jenny, håller ni också med om den här bilden att det finns en ganska bra beredskap, även om allt kan bli bättre såklart? Ja, men jag skulle säga det, ur ett internationellt perspektiv så har vi ju en bra beredskap i Sverige i energisystemet. Men jag tror just att det är kanske mer dimensionerat efter den typen av väderhändelser som har varit det vanliga i vårt scenario i Sverige. Men nu behöver vi ju förbereda oss på något annat. Att det här kan vara attacker som sker och flera samtidigt som du beskrev där. Och då kommer det också krävas någonting annat. Och där tror jag vi behöver göra mer helt enkelt. Jakob, du vill bygga ny svensk kärnkraft. Blir det ens känsligare då, kärnkraftsmål? Vi har ju sett hur det har varit i Ukraina till exempel och sådär med Zaporizjzja där och så vidare. Är det extra utsatt skulle du säga? Vi ville bygga, just komma från det här att man har ett fåtal väldigt stora enheter. Jag tror inte man har sett kärnkraft som ett militärt mål. Lyckligtvis Ukraina tvärtom har båda sidorna försökt anstränga sig för att inte av misstag träffa kraftverken. Men det är klart att det är en helt annan riskprofil att ha en väldigt stor enhet i en sån konflikt. Det vi vill göra är att bygga små enheter som är 55 megawatt och som ligger då på flera platser. Som också är nedgrävda under marken till stor del. Så att man kan säga att vårt koncept är ju designad för en mer resilient, lite mer osäker framtid får man ju säga. Jag vänder mig till er igen. Carl-Johan Edström, vilken del av energisystemet oroar Försvarsmakten mest? Ja, men så här. Vi har ju egen lokal reserv el på alla våra ställen där vi ser att det här är centralt. Där klarar vi att gå över till egen elproduktion. Då. Men det som oroar oss mest, det är ju sårbarheter och beroenden som vi inte ännu har upptäckt. För det är ganska komplicerat den här. Så att vi tror att vi har mappat allting. Och vet att om det här skulle hända, då har vi egen elproduktion så vi kan gå över till och i veckor om det behövs. Men det är de här sårbarheterna som kanske vi inte riktigt har upptäckt. De är vi oroade över, helt klart alltså. Och sen är det ju den här som jag pratade om också, bristen på robustheten. Alltså, och med robusthet menar jag att det vi pratar om, att kunna gå till ett alternativ, eller gå till ett tredje alternativ också nationellt. Det är väl de två delarna. Och du nämnde att NATO från och med nu också är informerade i sådana här lägen. Men jag tänkte, Caroline, går det att säga att vi har ett starkt, bra, robust elsystem idag? Kan du liksom säga det med handen på hjärtat? Men jag tycker att vi har ett bra, robust system, det har vi. Men det är ju lite det vi har varit inne på här. Vad är det för stresstest som vi ser framför oss? Vi har klarat de här stormarna som var ganska massiva, den åverkan som skedde. Men just det här om det blir multipla anfall, och vi var inne här på cyberanfall, och då är det en helt annan förmåga som vi behöver ha, att kunna samordna oss och prioritera och se till att vi kan
täppa de hål som behövs täppas först. Alltså det här med cyberhot, och så är det ju ren brottslighet och hot mot rikets säkerhet och annat. Är det lite grann så som det är med viss annan brottslighet, att man upplever att polisen ligger steget efter hela tiden? Eller förstår ni vad jag menar? Det här med, även med cyberhot och så vidare, att det kommer nya grejer hela tiden. Ja, om jag får svar på den så tycker jag att det finns en väldigt bra myndighetssamverkan mellan de här experterna på det här området. Att följa, motverka och stötta andra myndigheter och organisationer i att motverka cyberangrepp. Men man ska vara ödmjuk inför att det kan finnas saker som ligger där som vi inte vet om, som bara väntar på att användas. Det är det som oroar mest, det som Carl-Johan är inne på, det som vi inte vet om. Nej. Du, i Ukraina så har ju din motsvarighet, de har ju ett eget luftvärnssystem. Skulle det ens vara möjligt i Sverige? Jag törs inte gå in på lagstiftning. Fråga Carl-Johan där. Jag går inte in på lagstiftning kring det, men Ukraina har ju lärt oss otroligt mycket, och det de säger är att förändringarna går så fort där, att det de visste för 6-12 månader sedan om vad som angrips i kraftsystemet, det är något helt annat idag. Så det behöver vi förbereda oss på. Att kan vi inte skydda det, som är ju steg 1, så måste vi kunna reparera det. Kan vi inte reparera, då måste vi ersätta. Så att det kräver ju en logistik och en reparationsberedskap på en helt annan nivå än vad vi är vana vid. Skulle det vara möjligt med ett eget luftvärn? Men det är två saker. Luftförsvaret är otroligt viktigt för att skydda svensk infrastruktur. Det är helt klart. Det går inte att översätta Ukraina helt rakt av till Sverige, för det är en helt annan geografi. Vi har Ryssland, vi har en Östersjö mellan oss och vi har några länder till. Så man får inte göra det felet när man drar slutsatserna. Men man kan lära sig mycket av det. Vi bygger luftförsvaret i flera lager. De hoten som kommer att vara, som vi ser i Ukraina, som går mot till exempel elproduktion och liknande. Och när det funkar våra lager, då har vi redan upptäckt det när det passerar ut från kusten från Baltikum. Och vi har försökt bekämpa det hela vägen in. Och så kommer det igenom på slutet, så är det troligtvis så avancerat så då kan man ändå inte stå med en lätt pjäs på taket och skjuta. Så den här känslan om att en pjäs på taket ger säkerhet, den är en liten illusion av det hela. Men runt väldigt viktiga fåtal ställen i Sverige, då kommer vi att ställa system, kvalificerade system. Men det viktiga, det jag var inne på här, det är, och det är det som ger så mycket effekt, det är de passiva skydden. Alltså, det finns många passiva skydd som man gör, både för sin egen personal och även för anläggningar, som ur ekonomiska termer ger mångt mycket mer effekt i försvar än att försöka bygga egna vapensystem. Innan vi går över till grupp 2 här, så vill jag bara, vad är det, om du får välja ut en grej, vad är det absolut viktigaste du tar med dig från kriget i Ukraina och från det vi har sett i Iran nu senaste halvåret? Vad det gäller de här frågorna. Ja, men det är två saker. Kriget i Ukraina är ju det alla pratar om. Dels är, för oss är det ju den här transparenta stridsfältet som vi ser vid fronten. För den är väldigt viktig. Hur ska man liksom kunna verka och agera och nyttja den teknologin där? Men den är ju inte en totalförsvarsfråga. Det andra är precis det jag har pratat om. Hur man har, fast man inte har varit färdig när kriget började, byggt ett resilient samhälle under pågående krig. Och det är sådana fantastiska, både nyttan av teknologier men också de här enkla åtgärderna som har gjort att Ukraina faktiskt är resilient. Och att man också har byggt upp förmågan att reparera. För reparera är en otroligt viktig förmåga. När det kommer till Iran-kriget här så är det mer, den ska jag ta sen, men det är mer våran tanke på multi-domain operations, hur man genomför offensiva försvarsoperationer, så den har nog inte hemma här. Nej, okej. Ja, hörni, jag tänkte jag skulle prata med dig och Åsa lite grann. Har vi historiskt sett byggt ett energisystem som ska leverera för lägsta kostnad och tänka mindre på säkerhet och robusthet? Jag tänker sedan lång tid tillbaka fram till nu. Nej, det skulle jag inte säga egentligen. Alltså, leveranssäkerhet är ju hela tiden en jätteviktig del av energisystemet. Men det vi pratar om nu, och jag tror det är precis det här liksom, som du precis sa, Carl-Johan, att Ukraina har ju byggt upp sin resiliens under kriget. Och vi kan ju inte utgå ifrån att vi ska bygga liksom, försvar för hela energisystemet. Det kommer vara omöjligt. Vi kan inte ha fysiskt skydd för hela energisystemet. Men däremot behöver vi ha den här kapaciteten att snabbt reparera. Och där har vi ju redan liksom, gjort flera åtgärder som land. Vi har infört civilplikt igen, och liksom energisystemet var först ut i det och utbildat 1000 civilpliktiga
viktiga. Liksom där vi har fått hjälpa till att identifiera det och tillsammans med Svenska kraftnät liksom, så att vi snabbt kan få den här reparationsförmågan på plats. Sen är det ju reservdelshållning som vi behöver bli ännu bättre på, liksom bestämma vem håller vilken reserv och vem gör vad. Det där har vi den här grunden med den ganska goda beredskapen. Så jag skulle säga att energisystemets motståndskraft, det liksom handlar egentligen om det här, att kunna planera för att bygga tillbaka. För det är så komplext och så många olika delar av systemet som behöver skyddas på olika sätt. Så mer bygga tillbaka än att skydda primärt från att det ska Ja, men sen är det skadas. såklart om vi pratar cyberhot och så, det är ju någonting som vi redan lever i. Mina medlemmar ser ju liksom den här typen av attacker i princip dagligen och har ju byggt liksom bygger hela tiden och utvecklar cybersäkerhetsskydden. Så där ska vi inte göra oss några illusioner om att det här pågår redan här idag. Drönarövervakning liksom och cyberangrepp. Så här bygger vi också upp resiliensen på det viset. Så det är många olika delar. Men vi har ju ett robust system i grund och botten. Vad säger du, Jenny? Nej, men jag håller med, men jag tänker också att vi har ju under lång tid byggt utifrån kostnadseffektivitet. Så att säga. Det har varit en viktig parameter när vi har byggt våra elnät. Så att säga. Det var så våra elnätsbolag har liksom blivit mätta. Sen har de ju haft ett eget intresse i att skapa en leveranssäkerhet. Men det här är ju någon typ av ny nivå. Och jag tror att förutom det som du säger där, att se till att man har ett tänk kring hur reservdelar och hur man liksom kan snabbt reparera, så handlar det också om hur bygger vi energisystemet i framtiden. Och du, Peter, var inne på det lite tidigare, att liksom, hur ser vi till att vi kan om systemet går ner, hur kan vi se till att vi har öar som ändå kan starta upp, som kan fungera, att vi har mycket lokal produktion och den typen av system som då kan skapa en stabilitet trots allt. Jakob, jag tänker på, du var inne på det för några minuter sedan med att små SMR då gör ju att du pratar om att gräva ner dem till och med så vidare ur ett säkerhetsperspektiv. Vad tänker du om, kan en skyddsåtgärd vara att vi har fler lokala elsystem? Ja, men exakt. Det är ju förstås en sån här balans mellan att ha ett nationellt eller då internationellt nät har ju bidragit till en enorm besparing jämfört med alla länder eller alla regioner hade byggt sitt eget nät där man inte kunde balansera kraft. Så det är ju någonting väldigt positivt att vi har det. Men samtidigt tillbaka till ödrift och så här, det är klart att man måste kunna hantera situationen att stora produktionsanläggningar faller bort. Och att då kunna hantera, att kunna ha tillräckligt mycket lokal kraft i en viss region, en viss plats för att se till att man klarar produktionen under alla omständigheter. Det tror jag är klokt. Jag tror rent allmänt, man har ju gått, jag menar, om man tittar liksom breda penseldrag och årtionden så har ju styrningen ändrat lite generellt. Så här, vi har haft ett väldigt fokus på kostnader i samhället i stort. Liksom, så här, allt från bilindustrin som ska liksom minimera supply chain-kostnader och att bilar ska använda just in time till fabrikstillverkningen. Och också fram till stormen Gudrun så var det väldigt mycket fokus på, min fru jobbar med eldistribution, det var väldigt mycket fokus på att man skulle helt enkelt hantera kostnadsmassan, vilket är väldigt klokt som samhällsaktör att se till att bygga underhåll elnät så billigt som möjligt. Efter stormen Gudrun då, jag är från Småland, halva Småland blåste omkull mer eller mindre, det var ju enorma elavbrott. Och det ledde ju till en fokus på att nu måste vi incentivera nätägarna att faktiskt ha driftsäkerhet på mer allvar. Man började gräva ner en massa elledningar för att det inte skulle hända igen. Det var ju en stor kostnad i sig. Och jag tror man kan ha bredare penseldrag kring det här att samhället har ju 20 års tid fram 20 till 2014 eller 2022 vad man nu mäter tänkt att vi lever i en postkonfliktvärld där vi bara bygger BNP-tillväxt och ser till att vi kan få större och större tv-apparater. Vi har insett att det var inte riktigt så. Historien tog inte slut. Och nu lägger vi massa pengar och kostnader på att bygga resiliens i samhället. Och det är ju en avvägning. Vi hade ju varit rika och glada om vi hade liksom inte behövt oroa oss över det. Men nu lever vi i en värld där vi måste bygga resiliens och då får saker kosta mer. Ja, vi ska prata om kostnaden alldeles strax. Men jag tänkte bara vända mig till dig igen, Carl-Johan. Du nämnde just NATO tidigare. Om man går omkring här så finns det ju massor av intressanta föredrag, paneldebatter som handlar ungefär mer eller mindre om det här. Ja. Det finns det pratas mycket om detta nu. Och jag tänker när du har kontakt med dina NATO-kompisar, pågår det samma samtal och debatter i andra NATO-länder? Eller är det mer i Sverige för att vi ligger närmare Ryssland eller för att vi precis har blivit medlemmar? Eller vad är din bedömning? Ja, alltså om vi möjligtvis i våra nordiska länder, Finland och Norge pågår den här diskussionen på lite olika sätt, men det gör det. Men annars är vi en role model i Sverige när det gäller totalförsvarskonceptet. Det finns inte i stort sett i europeiska länder söder om Östersjön.
Tyvärr. Så att de tittar ju med stor avund på att vi har ett systemtanke, men också inte bara det, utan att vi de sista åren faktiskt har gått från en tanke till agerande också. Det märker vi, det har jag sagt, det märker vi stor skillnad på. Det gör ni alla här som står. Det är en jättestor skillnad på vad vi har gjort det faktiskt. Jag ska bara ta en bra sån här indikator som vi hade. Det var ju julas på stormen här. Snöstormen. Jag är norrlänning så jag kallar inte det här för snöstormen. Men vi säger att en pust. Ja, en pust. Men för bara ett år tidigare eller 2 år tidigare, då hade vi ju varit ute med alla våra bandvagnar i den regionen och hjälpt till. Det kom inte ett enda samtal. Nej. Ja, det är ju intressant. Det säger ju en del. Det säger ju en del. Ja. Och då gör vi ju rätt saker. Ja. Faktiskt, när det blir på det sättet. Caroline, tycker du att alltså, Försvarsmakten kan skydda och ni liksom står för som beredskap och så vidare, men vad tycker du, liksom, tycker du energibranschen idag tar tillräckligt stort ansvar för robustheten? Ja, men det tycker jag. Jag tänker att det har även bland myndigheter och bland näringslivet så har vi ju tagit oss väldigt stora steg framåt de senaste åren. Sen så är det klart att vi har fortfarande frågor där vi diskuterar vems ansvar är det att göra si och så. Och just så här, hur man kan bryta ner de här utgångspunkterna för totalförsvaret, de här 7 typfallen som vi pratar om i många olika case. Vad innebär det i praktiken? Och då vill man ju gärna se också att det finns en nationell tanke. Vad betyder det på totalen? Hur kan man bryta ner det för enskilda bolag och aktörer på olika sätt och vis? Och där tycker jag att vi har tagit jättestora steg, men det är klart att den vägen behöver vi liksom fortsätta vandra. Och det är ju ett ömsesidigt arbete i det här också. För jag tänker på många sätt så kan ju alla aktörer jobba med sin resiliens och robusthet och allt vad det handlar om vi pratar om personal, vi pratar om säkerhetstänk, vi pratar om IT-frågor. Det finns ju en rad olika saker som man kan göra för att bli bättre, mer resilient och robust. Liksom. Och det men vi tänkte vi kommer in på prislappen här, Peter. Vem ska betala? Ja, i syvende och sist så kommer kunden att behöva betala för en högre robusthet. Och när du säger kund, är det du och jag då? Eller det är ju vi i samhället. Och sen är ju frågan, kommer det här komma på elfakturan eller kommer det komma på statsbudgeten som en del av det som vi blir beskattade? Ja. Jag menar, vi har ju haft elstöd så sent som det här året. Och tidigare, men det är ju folk som dukar under redan idag som inte kan betala sina elkostnader. Ja, men jag skulle tro att man tänker på vad får det kosta, det är en viktig fråga. Ja. Så, och börjar vi höja robustheten, vi har en bra nivå, det görs otroligt mycket bra jobb, men höjer vi lite grann så är det en robusthet som också kommer tillbaks direkt i form av att man får ett starkare elnät. Och vi är i ett läge nu där hela elnätsbranschen behöver reinvestera och bygga nytt. Så det är ganska bra timing att få ökad robusthet i befintliga nät genom att de ska reinvesteras nu. Men kunderna får betala då alltså? Ja, men jag tror att man ska nog tänka att det finns lite nytta. Sen måste vi välja nivå. För om vi kör gold-plated på det här, då kommer det bli otroligt dyrt. Och det är inte samhällsekonomiskt rimligt. Nej. Åsa, du skrev nyligen en debattartikel i Dagens Industri. Jag ska citera lite. Politiken och berörda myndigheter måste ge rätt förutsättningar. Att inte backa upp elnätsinvesteringar har svensk beredskap inte råd med. Och vilken storm som kommer härnäst. Oavsett vilken storm som kommer härnäst. Vad menar de att inte backa upp? Nej, men det är väl det som Peter är inne på. Liksom, vi står inför ett stort investeringsbehov redan i våra elnät. Och det var ju det som du också lyfte, Jakob. Att det är klart liksom, att vi har ett väldigt leveranssäkert elnät idag, 99,9%. Svenska folket har väldigt högt förtroende för elnätsinfrastrukturen. Vi gjorde en opinionsundersökning här för någon vecka sedan där 86% av svenskarna säger att de har högt förtroende för det svenska elnätet. Det är ju helt fantastiskt. Men om det ska fortsätta vara på den nivån, det är klart vi dimensionerar fred, men också liksom robusthet framåt, så faller hälften av elnäten ungefär för åldersstrecket just nu måste reinvesteras i, och vi står ju inför en stundande elektrifiering. Men är det dina medlemmar som ska betala för den här robustheten då? Ja, elnäten är ju monopol, så liksom här sätts ju det i en intäktsram av en myndighet som inte finns med på scenen, Energimarknadsinspektionen. Så här bestäms det ju liksom, hela affärsmodellen för elnät är ju liksom satt i det. Men det betalas ju via avgiften på olika sätt av kunden. Och här, det är ju en utmaning som du lyfter, att liksom betalningsviljan för elnät, den är inte jättehög ute i samhället, för man kopplar ju inte heller ihop det här kanske med den här robustheten och totalförsvaret och de här förmågorna. Här har ju vi ett jobb att göra som bransch, att få fram det här ännu tydligare. Så vem ska betala, om jag frågar dig då?
Ja, men det beror på. Lägger du det liksom på elnätsbolagen, då kommer du komma ut via avgiften på fakturan. Det vill säga men det är ju som kunden Peter är inne på, eller ska man liksom hitta någon annan statlig finansiering, så är det syvende och sist i alla fall så att vi skattebetalare, pengarna kommer ju liksom från samhället någonstans. Men det är precis det här som är otroligt viktigt. Vi måste för det första bestämma nivån. Är det gold-plated eller är det någonstans mitt emellan? Och de förmågorna är inte helt definierade ännu, så vi måste ju, och utifrån det kan vi ju då också bestämma vad ligger inom elnätsbolagens nuvarande uppgift, och behövs det skjutas till i så fall ytterligare statlig finansiering. Det är idag inte liksom helt tydligt. Nej. Jo, och det är väl det som jag tycker är liksom att sätta fingret på utmaningen här, att det inte är bestämt än. Så att säga, vem ska betala? Hur ska det här ske? Och då tycker jag alla är överens här i Almedalen och här också på scenen om att vi behöver göra det här. Men så länge inte den här frågan är besvarad, så är frågan, och vi som gör väldigt mycket projekt och diskuterar med energibolag, diskuterar med industrin, vi hör ju också att var ska pengarna komma ifrån då? Så länge det inte är klart så är det inte det som är prio. Så är det. Pengarna är ju viktiga i det här, att avgöra hur ska vi prioritera när vi väljer teknik, när vi väljer hur stor den här investeringen ska vara, om vi ska bygga ut vårt elnät och så. Så det är en väldigt avgörande fråga. Och det är bråttom, tycker jag. Ja, vad tycker du? Du ska ju försvara det här. Men det har en jätteintressant diskussion här. Men man måste liksom... Vi skapar ett scenario från början, som du läste upp. Men sen har vi varit lite all over the place här. Med inkommande långräckvidda vapen från Ryssland och lite andra grejer. Jag vill hinna med så mycket. Men vad jag menar just det här med goldplating ni pratar om är så att om man pratar om resiliens och robusthet för att återställa, vid en kris återställa samhället som det är, så alla kan leva bra. Det är en del. Men om man pratar om robust resiliens för en konflikt och krigssituation, då måste man räkna in i att då är det ju kraftiga prioriteringar till samhällsviktiga funktioner. De ska funka och militära försvaret ska funka. Inget annat. Då är det tillbaka till att ha någonting som man kan koka vatten med hemma. Och så att man inte liksom, så man vet vad man dimensionerar mot när man säger resiliens och robusthet. För jag tycker att man kan prata resiliens och robusthet mot samhället här och nu, och det blir speciella. Då behöver man ju inte ha en antagonistisk liksom hot, för det är något helt annat. Men kommer man i krig, då har du ju en antagonist. Det är ju liksom, även om du klarar en storm så kommer ju nästa storm igen. Så klarar du den stormen så kommer nästa storm igen. Så det är ett annat förhållningssätt vi måste ha till oss där. Och därför är det så viktigt med de här utgångspunkterna för planering som jag har tagit fram. De här olika scenarierna, så man nyttjar dem rätt i förhållande till konfliktnivå. Hade ni önskat en större tydlighet från politiken om hur det här ska lösas? Nej, jag tror inte det. Nej. Men det är alltid lätt att sitta och säga någonting top-down. Så här ska det se ut. Det tror jag är oerhört svårt. Det som ligger mycket i det här är ju samspelet. I vissa fall samspelet med Försvarsmakten, men också det privat-offentliga. Där i ligger ju så mycket av kunskapen. Så jag tror att det handlar mycket om att jobba vidare på det. Sen absolut, det finns finansieringsfrågor som behöver lösas när vi pratar om de stora pengarna. Men man ska inte glömma bort heller att det finns mycket man kan göra i det lilla för att skapa en bättre situation än vad vi hade igår. Men pengar finns ju uppenbarligen. Jag tänker nu, du som har precis lämnat in en ansökan om att få bygga ny svensk kärnkraft utanför Gävle. Det är stora krediter och så vidare och lättnader för lån och annat. Skulle du vilja se en tydligare politisk eller myndighetshand här också i den här frågan om vem som ska betala? Jag tänker att nu satsar man mycket på kärnkraft. Man vill ju det här. Det är ett stort prestigeprojekt också så att säga från politikens sida just nu. Men skulle du vilja se mer action så att säga även vad det gäller det vi pratar om nu? Vem som ska betala för robustheten? Nej, jag tycker det är ganska tydligt. Just vad gäller elproduktion så är det väldigt så här, tydliga principer, tänker jag. Och kärnkraftsfinansieringen är ju en separat lag just för att alla kraftslag har ju sina olika behov. Man har subventionerat utbildning av vindkraft under lång tid, väldigt kraftigt, för man tyckte det var viktigt. Så att alla storskalig elproduktion har ju egentligen byggts med väldigt stark statlig inblandning historiskt. Vattenkraften i norr byggdes inte på en marknad direkt, utan det byggdes av Kungliga Vattenfallsstyrelsen som ett cost center. Så att jag tror man får med sig att så här, vill man ha elproduktion i samhället för att kunna hantera den gröna omställningen och kunna hantera Sveriges behov av att allting vi vill göra egentligen med ren el,
så måste man betala för att bygga ny elproduktion. Ja. Och all things considered, ibland fastnar man i en diskussion om vilket kraftslag som är billigast och sol kostar minst bara 20 öre och så vidare. Jag tror att tittar man på alla kostnader så tycker ju uppenbarligen både en stor del av svenska folket och riksdagen och vi att kärnkraft är väldigt konkurrenskraftigt i helheten. Och jag menar det enklaste sättet att fundera kring det är nog så här, om nu sol var så oerhört mycket billigare än allt annat, då, varför ska man överhuvudtaget bry sig om vind? Då skulle man bara bygga sol. Och det finns inget, vad vet, politiskt parti eller grupp som driver den linjen att all elproduktion i Sverige ska komma från solenergi. Varför inte det? Jo, därför att till exempel vind och andra kraftslag tillför värden. Så det handlar inte bara om kostnader. Jag tror att det är det man måste med sig. Det handlar också om hur mycket man kan bygga av olika saker. Jag har en fråga här som jag tycker är lite rolig. Ni kan inte ni tycka, men ni får svara på 2. Jag så här. Välj 2 av de här sakerna. Jag börjar med dig, Åsa. Billig el, fossilfri el, robust säker el och snabbt utbyggd el. Vad väljer du då? Du måste välja 2. Eller en, men inte mer än 2. Jag väljer konkurrenskraftig och robust. Du hade inte konkurrenskraftig. Nej, konkurrens hade men jag jag inte här. säger det ändå. Ja, okej. Ja, du satte den robust i alla fall. Ja, vad säger du, Jenny? Ja, men då säger jag var på med ett seminarium här igår där vi pratade om just det här med hållbar eller klimatsmart utbyggnad av elnätet och robust, att man kan göra det parallellt. För det finns väldigt mycket, om man börjar tidigt när man liksom planerar hur man ska bygga ut, att ta in båda de här perspektiven, så kan man göra det utan att det behöver kosta så mycket mer. Precis som Peter sa tidigare så kostar det mycket att lägga på robusthet i efterhand, men när vi bygger nytt, att liksom prioritera det från start. Så det var det jag la in i konkurrenskraft. Ja, det var det. Ja, men vi tycker lika. Det var. Ja, det här gänget då. 2 saker. Antingen, jag upprepar dem, billig el, fossilfri el, robust och säker el och snabbt utbyggd el. Ja, jag måste börja med robust som ansvarig för leveranssäkerheten. Ja. Den kommer allra först. Sen fossilfritt, men det hade du inte med, va? Jo, det hade jag faktiskt. Då tar vi den. Ja, vad bra. Och Caroline? Men jag menar ju att fossilfritt är robust. Okej. Ja, då fick du med 2 igen. Ja, och till sist. Ja, men robust, den tar jag med också. Men jag är lite intresserad av vad du menar med den här snabb tillväxt på el. Eller snabb... Ja, nej, men alltså en snabbt utbyggd el. Vi pratar om att vi behöver mer el i samhället. Och ska man då satsa mycket på att snabbt bygga ut den och kanske tänka mindre på säkerhet och annat? Ja, men då tar jag den. För där finns det möjligheter också att skapa lite intressanta lösningar, tycker jag, som kan funka upp i högre konfliktnivåer också. All right. Caroline, jag vet att du behöver gå lite tidigare, så jag tänkte bara innan du gör det, vad tar du med dig från den här diskussionen? Vad vill du skicka med till alla här som är här idag och även de i panelen på det här temat? Ja, bra fråga. Jag tänker så här, som jag varit inne på flera gånger, jag tror inte att vi behöver mer reglering. Vi behöver ta oss från att det här planerande läget, vi har testat vissa saker, men vi behöver omsätta mer i praktiken och komma närmare varann i de här finansieringsfrågorna, till exempel, men också hur vi jobbar tillsammans. Är det den brännande punkten som inte är liksom riktigt löst än i det här? Finansieringen? Jag tycker att vi fastnar ofta där i diskussionen om man pratar om de här större åtgärderna. Det handlar ju inte bara om pengarna, utan det handlar ju om den mer exakta dimensionen. Vad betyder det när man bryter ner det? Vad innebär den här förväntan på olika aktörer? Du, sista frågan till dig då. Det svenska elsystemet ska tåla 3 månader, tror jag. Eller ska liksom tåla 3 månaders angrepp, har jag fått för mig. Under 3 månader så ska man se till, det är det vi har på oss för egentligen all samhällsviktig verksamhet, att ställa om till en krigssituation runt omkring oss där vi kanske behöver agera på ett annat sätt. Ja. Kan du titta på båda de 2 och säga att men det fixar vi? Vi fixar 3 månader. Nu är det ju faktiskt inte bara vi som fixar det här, utan det är ju alla då, tänker jag. Och det är en tuff uppgift. Ja. Men den säger ju vad vi ska, det är ett strävansmål, tänker jag. Ja. Okej, en applåd till Caroline som måste gå nu. Vi andra fortsätter några minuter till. Tack för att du kom. Tack. Får jag fylla på med en sak? Det är klart du får, Jenny, för jag tycker självklart. Caroline verkligen är inne på någonting viktigt där som är någon typ av genomförande kraft. Jag tycker verkligen att vi i Sverige är väldigt enade om att det här är en viktig prioritering. Vi behöver se till att vi bygger mer robust och vi vet att hotet är liksom, det finns där. Så jag tror att det finns en vilja från väldigt många att vilja hjälpa till. Men det här med att gå från ord till handling, och det tror jag handlar om ganska mycket praktiska saker. Vi har varit inne på pengar, det måste finnas det och vara tydligt.
Men det handlar också om att man behöver få ner det här till alla de individer som sitter och tar beslut dagligen om projekt som ska byggas ut och sådär. Och liksom, jag hade en annan dialog också med angående energieffektivisering där alla också håller med om att men det här behöver vi göra, det skapar mer robust system men också bespara kostnader. Men någonstans så handlar det om att vi måste också få olika handläggare eller tekniker eller projektchefer eller vilka projektledare, vilka det nu är som i dagligdags sitter där och avgör hur ska vi prioritera olika beslut. Och jag skulle ändå säga att mycket av det vi möter handlar fortfarande om att man prioriterar utifrån lägsta kostnad. Så att man behöver komma ner i alla myndigheter och bolag och se till att det här händer, att det blir en handlingskraft utifrån det här. Känner du dig lugn och trygg? Nej, inte helt och hållet. För jag tänker, man måste ju skilja på det här, det var lite som Carl-Johan var inne på. Alltså vår uppgift som energibransch här och nu, det är ju liksom hålla lamporna tända och husen varma och liksom, då ska vi ha en robust energiförsörjning i den bemärkelsen, leveranssäkerhet här och nu hela tiden. Och det har vi ju liksom, det har vi koll på. Det känner jag mig väldigt trygg med. Men sen är vi ju inne här och jag tror en stor del ligger i det som du sa, Carl-Johan, bara acceptansen för att skulle vi hamna liksom i väpnat angrepp som ju liksom är det scenariot som vi ändå måste planera för. Då kommer ju inte allt att vara som det är nu. Vi kommer inte upprätthålla de funktionerna som vi gör idag. Och acceptansen för det och den diskussionen, det är bara i min medlemskrets. Liksom. Alla kommer inte få samma krav på sig. Det är inte lika viktigt att upprätthålla liksom, energiförsörjning i precis hela elsystemet i ett sånt scenario. Och den diskussionen och hur vi då bygger de förmågorna, det är där det är det jag menar med förmågorna. Vi har inte det klart och tydligt för oss. Var ska vi bygga de förmågorna och hur ska de finansieras? Så man måste sära på liksom, jag känner mig grundtrygg med det elsystem som fungerar idag så att säga. Men det här och också ha den diskussionen. Prioriteringarna, det handlar ju om ransonering, liksom den typen av, och de diskussionerna för vi ju inte lika aktivt ännu. Så det är liksom en acceptansfråga också. Ja, intressant. Vi börjar närma oss slutet. Jag har några kortfrågor till då, som jag tycker är lite kul. Jakob, du får en av den här då. Vem har det största ansvaret för energisäkerheten? Staten eller energibranschen? Energibranschen måste göra jobbet förstås. Ja. Så All right. accountability staten, responsibility energibranschen. Ja, bra svar. Peter, du får den här. Vilken förmåga behöver stärkas mest? Förebygga attacker eller återställa efter attacker? Återställa. Vad oroar dig mest? Geopolitiska konflikter eller klimatrelaterat extremväder? Vad som kommer från det? Just nu geopolitiska konflikter på kort sikt. Ja, jag tänkte att vi skulle faktiskt avsluta med dig lite. Jag frågade ju dig tidigare vad du tar med dig från kriget i Ukraina nu som är inne på över 4 år och fruktansvärt varje dag som går. Och vi har även haft en pågående konflikt i Iran här och så vidare. Jag tänker, vad vill du skicka med till alla som sitter här? Alltså det är många som undrar, liksom, vad har vi för förmåga och liksom, hur jobbar vi med de här frågorna? Vi är ganska ny medlem i NATO och kan lära oss att få mycket hjälp där, men samtidigt är det osäkert inom NATO. Men det är mycket som snurrar, många bollar i luften nu. Men vad är ditt intryck om vi nu begränsar oss till det vi har pratat om idag? Liksom? Ja. Men den första stora du frågar om, det är så här, och jag har sagt det tidigare, energi och energiförsörjning, det är säkerhetspolitik. Det är ett likhetstecken däremellan. Vi ser det ju i Hormuzsundet också. Det går liksom inte att dela på. Och det är en kraftig liksom maktmedel som stormakter kommer att använda. Och det kommer vi att utsättas för. Det är det ena. Men det vi pratar om här idag, det jag tar med mig är så här, och det som är positivt, det är att vi pratar om rätt saker. Det hade vi kanske inte gjort för 3 år sedan eller 4 år sedan. Nu pratar vi om rätt saker. Ur ett totalförsvarsperspektiv, ett militärt perspektiv. Svåra frågor, men vi pratar om rätt saker. Och alla aktörer här på scenen har ju koll på läget, vad man behöver göra. Sen är det inte säkert att man hittar lösningarna ännu till det. Det är bra. På andra sidan tar med mig så här, det är när jag tittar ut genom fönstret och ser vad som händer i omvärlden just nu, så är tidsfaktorn så otroligt viktig. Så vi har liksom inte tiden med oss på det vi har pratat om idag här. Det är liksom, vi kan inte sätta en 5-årsperspektiv på det här. Det är helt omöjligt. Utan det är liksom
här och nu och sen så mycket vi bara kan de närmaste 2-3 åren. Det är det som är liksom... Men vad gör det när man inte kan planera långsiktigt, så att säga, när man måste agera här? Nej, jag säger inte att man inte kan planera långsiktigt, för det ska vi göra. Men man måste agera, liksom, vi måste ha en leverans som vi inte är vana med att ha i samhället när det gäller de här frågorna. Och det är lättare för mig att säga det än att göra det förstår jag också. Men du frågade vad jag tar med mig, det tar jag med mig. Vi pratar om rätt saker, hur får vi upp tempot? Ja, men du är ändå på något sätt, det finns ändå lite positiv... Ja, jag hoppas att du känner att det var... Jo då. Ja. Hörrni, tack snälla för att ni kom hit allihopa och diskuterade den här frågan. Och för kloka svar och allt möjligt. Och tack till alla er som kom hit och tittade och lyssnade.